en gång sagt. Nu börjar det bli rörigt. Var kortet jag just lagt? Var planerna vi hade? Har du redan ballat ur? Är det inte lite konstigt? Eller ligger det i sakernas natur? Håll dig helst till ämnet om det går. Vill fatta det du säger. Är förklaringen så svår? Jag kan inte lösa gåtor eller läsa det du tänkt. Min begåvning är hårt prövad, knappast heller oinskränkt. Gör det lite enkelt så att alla orkar med. Jag menar allvar, det är en god idé. Krångla inte till det som du förut jämt har gjort. Och gör det fort. Här omkring. Jag är inte bara kritisk. Jag vill säga någonting. Gör det lite enkelt så att alla orkar med. Jag menar allvar, det är en god idé. Krångla inte till det som du förut jämt har gjort. Och gör det fort.